Då sätter vi igång. För den som behöver en liten påminnelse för vad de ska anfalla. Hornets går efter stridsvagnar. Vipers går också efter stridsvagnar och APCs med GBU. Oj, just det. Kolla så att du har targeting pod för dina GBUs. För du har ingen som kan leda in dem åt dig nu. Double tap. Ja, jag kollar läget. Jag håller på att sätta upp lasen nu. Gott så. Men då får du dessvärre leda in dem själv. Viggens anfaller obepansrade mål, lastbilar och motsvarande. Och Tomcats kommer anfalla APCs. Det vill säga mekaniserat infanteri. Frågor? Nej. Bedömd hotbild är fiendens small arms fire samt eventuellt helikoptrar i området. Men med tanke på de förluster fiendens flyg tog förra uppdraget så tror inte vi att de har tillräckligt mycket att avvara. Lincoln Airbase har blivit utslagen och transportresurserna allokerades till att placera ut en Patriot. Så det blir ingen omladdning under uppdraget. Ettan redo. George 2 är klar att taxa. Du hörs lite dåligt idag, Starkit. Justera igen. Okej, ettan drar iväg. Tvåan sticker. QTS. Målpunkt är brytpunkt 3 för övrigt. Shooter är i luften. Och röna är på. Gott så. Våra Hornets Våra Hornets är ju ovanligt lättlastade idag också. Jag drar av på efterbränningskammaren. Fattat. Börja rulla också. Ja, skip vi. Ja, jag är redo. Jag tänker lägga mig någonstans på 15 000 för resan upp längs med Sally Corridor. Och vid brytpunkt 1 ungefär så tänker jag börja tända mina Mavericks. Nuvarande fart är 0,73. Jag låser in den. Fallat. Och gå mot brytpunkt 2. Planar ut. Ni går mot banan från 3 left. Vilken är target steer point? 3. Tackar. Kontrollera. Senaste informationen vi har är att obepansrat befinner sig i täten på kolonnen, mekaniserat i mitten och stridsvagnarna i slutet av kolonnen. De är alltså formerade mer för marsch, de förväntar sig inte att bli konfronterade just nu. I täten och i slutet av kolonnen finns luftkanonvagnar. Jag
Är det typ som soft air guns? Så länge man håller höjd airfix är det väl som en... Höjd? Soft air gun. Vad är höjd för något? Det är den knappen vi har här, airfix. Airfix förlitar sig... in den så är det lugnt. Airfix förlitar sig på att han kommer flyga på en höjd som vapnen inte kan riktas in på. Ja, precis. Du kan inte dumpa mer än minus 3 grader så kommer upp. Master Earth Ground, Mavericks, och så steppar vi alla Mavericks. Och timing är räkna ner från 3 minuter. En filt lägger nav. Kvitteras. En filt, zoom 2. Vill du att jag saktar ner den? Och rullar. Nej, det är, jag kommer som sagt här. Okej. Mer fart va? Japp. Någonting befinner sig väldigt lågt här. Så lågt att jag tappar sökningen hela tiden. Vänta. Jag har visuellt på konvojen. Min klockan 12. Herring 290. De ligger fortfarande nära brytpunkten. Jag har också visuellt på... Men jag har... Stora problem med min targeting pod, den står fast, den sitter fast. Kriteras att vi har helikopter där ovanför målet också. Fox 2. Får se om den där, nej den där spårar inte. Den spårar inte. Ja, då tar man smärken. Wow, det där var nära. Nej, den jävla targeten på den funkar inte. Jag tror jag skadskjutit en helikopter i alla fall, men... oklart resultat utöver det. MV12, dropping center tank. Det ska min klar. Just in case. Hur fixerar jag sökhuvudet på targetingpodden? Den sticker bara iväg hela tiden. Jag kan inte låsa på någonting. Åh, det var så länge sedan jag flög F-16 så jag kommer faktiskt inte ihåg. Den är omgjord också sedan jag flög den. Så... Ja, de har gjort någon skituppdatering på den som är helt värdelös. Den funkar inte. Välkommen till hur jag känner mig kring Mirage nu för tiden. Jag flyger förbi nu, så nu får du flyga lite dritt för liksom vika in neråt ur tar. Ja, jag spanar efter marknaden. Spana efter helikopterna som ligger ovanför dem, så ser ni dem relativt enkelt. Jag följer min. Sa du? Var du ovanför mål? Alltså, hade du nu mål? Nu är jag eller? Ovanför dem. Okej, okay, då måste vi tillbaka där. Okay.
Rifle. Förhoppningsvis sätter jag väl igång en brand som... Wow! Eldgivning, eldgivning från konvojen. Konvojen är på väg norrut. Jag säger det igen. Konvojen är på väg norrut längs med en väg. Åtminstone ett mål i konvojen har blivit träffat. Men det är oklart om konvojen... Om konvojen håller den uppsättning som tidigare rapporterats eftersom de nu är på väg åt ett annat håll. Så Nej, jag vill jävla... Det går inte att använda den här jävla podden. Far åt helvete, jag abortar ju Air to Ground. Det går inte. Bomba med sin särskila. Fortsätt gå in. Sväng runt. Jag ser ut som lastbilar och i sådana fall vill jag inte slösa mina Mavericks på dem. Jag får försöka identifiera mina mål innan jag drar iväg Mavs. Någonstans skulle jag vilja släppa min. Jag fäller några facklor för att markera vart konvojen är ifall ni inte vet. God verkan i mål. Ser du om jag fixar precis innan nästa maj? Ja, just det. Där. Vi ser en brand i alla fall. Ja. Men då kör väl ANF igång och så börjar leta. Är de mitt i dalgången, eller? Så... Ova får ha den. De är inte innan dal, skulle jag vilja säga. Vi kan ju återsamla här över den här bergskammen om vi kommer ifrån varandra ordentligt. Ja. Jag tar på tid. Ja, det var jag det. Rifle. Jag tror att den där roboten... det är träff. Jag gick för nära. Jag har ju ingen aning om vad som är vad här, men jag skjuter på något. Ja, gör bara det. Skjut på det som ni har bäring på. Identifiering kommer bli nästan hopplöst under de här förutsättningarna. Rifle. Där kom elden upp. Rifle. Wow, där kom det några bomber. Rifle. Jag kan säga min ripple timer funkar inte, så jag ripplar man inte. Ja, jag får gå runt. Ja, skippa gott. Okej, jag ser spår av rifleskott. Men inga bränd. Hur går det för den förresten? Jag lyckas inte få målföljaren att funka. Har du valt Maverick, har du valt Maverickens skärm då? Ja, för fasen. Och du har uncaged. Uncaged. Och du ser bilden. Jag girar runt, sa jag. Ja, kom in i sikte. Jävlar. Snart blir det en strafing run alltså. Tänk jag... Fan, jag har försökt loopa över och fortsätta. Varför fällde han inte för? Uncaged.
Datorsätt är tom. Vad fan kan jag inte ställa ner? Rifle. Skärmen ytterligare för. Det är ju. Eller? En luftkanonvagn är nedkämpad. Var befinner sig luftvärnskanonvagnarna? Är de samlat eller är de på olika platser? Två i fören, två i akten av kolonnen. Uppfattat. Jag ska se om jag kan hitta den i akten då, så har vi... Position. En förnytt anfall... typ... vad blir det? Västerifrån. Chippy går in... Rifle, sista roboten. Rifle. En stridsvagn mindre. Där går en F-14 in också. Jag bryter till luftläge och börjar ge mig på helikoptrarna igen. Nej, det går inte att göra någonting här. Kan inte bumbomba bara? Jag kan ju testa. Det är det enda vi kan göra. Ja, fan, jag var precis inne på den där helikoptern. Skippy går in igen. George 2 går in. Den här är... från väst. Jävlar, alla kör kors och tars. Jag dumpar skiten här. Ja, konvojen har spridit sig lite på grund av anfallen, men... Bombs away. Massor av small arms fire i luften nu. Säg inte att nej. De var oarmerade, helvete. Måste se till om allting. Har vi svält på helikopter? Se. Don't stay. Försökte med kanoner. Min sidewinder vill inte låsa upp på dem där. Ja, vi fick tydligen inga sidewinder, så vi fick inte skjuta på helikoptern. Det värsta var att min luftförsvarsradar tände till precis in i slutet där. Och då var det liksom bara, men så dags nu. Jag vet vad svårt det är att se när man ligger i skuggan där. Ja, jag hatar fuel status. Ja, nu håller jag på att låsa upp någon av er, tror jag. Så jag har 7400. Ja, 5000. Whoopsie daisy. Ganska lite för nära, va? Been there, done that. Bränslestatus är ungefär 6000 kilo för egen del. Luftsätt, RTV. BTS.
hur står det till med Dodge 2? Jag är... anfaller fortfarande. Okej. Okay. Och bomber kvar. Men... Jag har inte visuellt på någonting. Jag står på morgon vägen nu. Colt 2-1 går efter här. Alltså de där helikoptrarna har visat sig vara väldigt äckliga att försöka skjuta på. De skjuter i skjutbart på basen, eller? Jag var träffad. Jaha, jag var träffad, okej. Här går det igen. Mappan då. Winchester. Dirk. Hur är din situation? Jag har nog ett par kulor till. Ska gå in en sista gång. Fuel status 60. Det där var friendly, så det ska vi inte skjuta på. Jag har bara 40%. Ja, det där var också friendly, så det ska vi ge fan i. Ja, det var väldigt långsamt. Jag stannar tills jag har passerat. Nu försöker de övertyga mig om att sticka lite fortare där nere. Fyra bomber kvar. Men så länge jag drar uppmärksamheten bort från er så. Flash one. Alltså jag kan säga så här, vi har ju orsakat en hel del skada på den där konvojen i alla fall. Skip to Winchester. Return to base. Yes, jag är ovanför den här bergskammen här som är öster om målet. Jag vill ha visuellt på det. Kom on. Fox 2. Så får vi se om den här spårar då, eller om den väljer att gå i marken. Nej, han ville gå i marken. Solen stör. Fick en med kanonerna och jag tror att de fick in lite träffar på mig, men jag är osäker. Fox 2. Fjord på väg tillbaka till basen. Flash. Call to Winchester to ground, return to base. Call 1-1 Winchester air to ground. Och har visserligen några sparrows på, men att försöka skjuta sparrows på. Min siktlinjesindikator vill tydligen leka konstig idag. Ja. Har bränderna slocknat eller? Jag tappar precis. Nej, jag flyger precis ovanför målet. Det är så gott om bränder att titta på. Det är bara det att fienden har också börjat röra lite på sig. Så de bränderna representerar inte nödvändigtvis målet längre. Navigationsdator strejkar. Men bränslesituationen ser okej ut i alla fall, så det är alltid något. Min siktlinjesindikator envisas att jag har problem med min altitud. Men jag misstänker att den snarare tycker jag har problem med min attityd, om vi säger så. Så ska vi inte flyga rakt in i containern, utan vi tar oss åt det här hållet. Men någonting har gått knasigt med mitt elsystem i alla fall. Undrar om det där var du. Hoppas det var du. Allt var på tur. Kogen. Helvetes. Det blir bara grönt i vindrutan.
Jag kom ner lite tungt men det gick ändå. Jag kom inte ner alls. Jag gick ut och tittade på F3V. Hoppades att kärran skulle sätta sig själv, men... Blev inget med det. Nej, den gled ut. Vi kommer att köra TacView efter det här i alla fall. Så. Ja. Klockan är inte mycket alls. Så. Nellis är väl upplyst. Nellis Tower, Colt 1-1, final approach, wounded aircraft. Airfix of the active. Airfix 1-2 off the active. Shudo kommer in, 21 right. Wow, det blev, där blev lite väl hårt, men... Teknikerna kommer älska mig. Jag har precis lappat upp ditt plan och så bara... Igen! Är det tur att allt det här egentligen bara är simulerad skada? Ja. Vad tar ni för lärdom då? Om man ska säga att ja, men det här är ju Nellis och vi ska ju liksom lära av våran upplevelse här. När ni kommer hem med kärran full av simulerade kulhål, vad är eran lärdom? Min främsta lärdom när jag inte kommer tillbaka, det är att titta bakom det. Det finns alltid en F5 där. För det är vad som har plockat mig de majoriteten av gångerna. Men i övrigt, och förra gången så gick det liksom inte att göra någonting åt. Då blev jag påskjuten av en A4 som jag med all rätt borde ha skakat av mig. Men jag korsar bana 21 left nu, bara så att ni vet. För det här uppdraget så var det så att jag var lite för arrogant när jag flög över konvojen. Jag blev träffad av Small Arms Fire som... Och jag förväntade mig inte att det skulle hända. Jag tyckte det bara var en fin ljusshow, liksom. Vi ska gå in mot 2-1 left. Så att... Det var egentligen... Men det var ju samma förra gången också. Var det ju många som blev alldeles perforerade efter att ha kört lite markattack. Menar du flygbasanfallet då? Ja, precis. Fast då tror jag det var splitter snarare än... Eller, jo, det fanns ju Markel då också. Alltså, jag tror att vi... Eller, jag kan bara prata för mig själv. Har en tendens att bli lite för complacent och tänka att... Nej, men det är inte en SAM, det är bara liksom... Det är bara lite automatkanoneld, så... Bara...